Idag ska vi som de första personerna i hela världen spela den nya Minecraft-uppdateringen Caves and Cliffs. Jajamän, det kan ni sätta er på. Jag, Emil och Joel ska utforska de nya uppdateringarna i Minecraft. Vi ska ta oss ner i de djupaste utav grottor. Och så ska vi också ta oss upp i de högsta utav bergen. Men ifall det inte är nog för er så finns det en sak till. Det är nämligen så att Joel, han ska visa upp sitt nya hår. Det vill ni inte missa! Let's get this party started! Det här är Minecraft Cliffs and Caves. Minecraft 2 har precis släppt och jag är inne i 1.18. Den nya uppdateringen. Jag är den första personen som någonsin har dött i den nya uppdateringen! Emil, jag är också inne! Jag är också inne! Är det sant? Jag kommer också dö nu! Jag ska också dö! Varför ska ni dö? För jag håller på! För det var den första! Men Joel, jag har redan dött nu. Alltså det är allt du gör nu, det kommer bara vara såhär, åh... Ah, jag dog! Emil, jag är den andra! Jesp, säger jag. Jag vill också vara först, jag kan få den första att döda någon. Victor dödade mig, så att det är den redan tagen. Jag är ledsen, Joel. Jag däremot ska vara den första personen som klipper ett får. Det ni ser just nu är historiskt. Emil, gå upp till mig! Victor, jag ser! Victor, jag ser! Jag är första gången att döda Iron Golem. Det är en ny mob i den nya uppdateringen. Jag har aldrig setts förut. Han kallas Iron Golem. Han är helt ny. Där såg ni det! Historiskt ögonblick. Första fåret som klipptes i nya uppdateringen. Emil, får jag prata med dig bara? Jag är ju här. Ja. Joel, du måste använda dina ord. Men Victor, nej! Nej! Victor! Ja, ta en skri. Nej! Jag ska göra julfint! Ta inte mina grejer! De är tagna, Joel. Nej! Vad är det här? Men Victor! Nej men! Jag hinner inte ens, det där är fantastiskt, jag hinner knappt... Emil, jag hinner inte ens respawna! Victor, sluta jaga mig! Emil! Gör något! Va? Nej, jag kan... Han jagar mig! Det går inte. Fuck! Emil! Det går inte, Joel, jag försöker verkligen. Jag har ingenting att försvara mig med! Emil! Det här är fan inte okej! Emil, jag är ett hjärtat, men jag dog! Nya uppdateringen till Minecraft släpptes precis. I den här uppdateringen så har de äntligen lagt till nya grottor som finns under marken. De har lagt till jättestora berg, så jag tycker att vi tre ska försöka hitta någon av de här grottorna. Ja, vi går på utforskning! Ja, så vi kan... Upptäcksfärd, Emil. Tagga iväg och så kan vi försöka hitta en grotta och hitta lite... Ja, men alla håller med ju! Ja! Ja, nej men bra! Nu går jag och lägger mig så kör vi sen efter det. Joel, va? Vadå, vad hände? Ja, det tänker jag göra igen, varför det? Nej, Victor, jag just... Nej! Jo, du Victor, måste vara snäll åt dig, Joel. Victor, jag flyr nu! Vart är du? Emil, Joel går inte och lägger sig. Jag trodde vi skulle gå och lägga oss. Men han kommer döda mig! Jag ska gå och lägga mig. Joel, kom bara och gå och lägg dig här bredvid mig! Du och jag sänger bredvid varandra, bara så du vet. Ja, här är Emil, ja. Nej, Victor! Jag gör ingenting. Så, nu går jag och lägger mig. Nu har jag lagt mig. Jag har också lagt mig. Så, nu sover jag. Mm. Nej, det gör du inte, Victor. Nu har du... Titta igen, vad ja. Nej men Victor, nej! Varför går du inte och lägger dig för, Joel? Men jag har ju gått och lagt dig, nu vill vi vakna igen. Ja, men nej. Jag orkar längre. Joel, du måste gå och lägga dig. Jag ska. Men Joel, varför går du inte där nere för? Joel! Vad ska du göra med pilen? Ja, du ska attackera mig med två hjärtan, okej. Lycka till. Du är ju som Ender Dragon, du kommer aldrig kunna stoppa mig. Vet du vad, Joel? Jag låter dig hugga mig en gång. Ställ dig upp, kan jag döda dig när du ligger där? Joel, jag råder dig, Joel. Aj! Jag vill dra härifrån, kan vi dra så vi kan se Cliffs and Caves? Nu drar jag. Ja, Joel, hänger du med nu också? Ja, vänta. Vad gör du? Ingen häst. Jag håller på... Du har en diamond. Ja. Vad ska du göra med den? Så. Och så. Nu är jag fett geared. Om ni tittar på hela streamen så ska jag reveala vad jag har gjort med mitt hår. Ja. Victor, ska vi gå in i Nether och sen använda oss av vår tunnel som vi byggde den här? Men varför behöver vi ta oss någonstans? Är det väl bara att gräva sig ner, eller? Inte om vi ska till Cliffs. Nej. Just det, ska vi ta oss pandavägen eller? Vi kan ta oss via pandavägen. Ja, det är inte här, det är där borta. Det är inte den här. Nej, eller? Det är en, jag vet. Just det. Den är här borta någonstans. Ja. Ett tag sen så tog jag och Victor några pandor till vår värld här. Och då gjorde det via Nether. Så vi ska gå in i den Nether-portalen också så att vi kan färdas långt. Färdas långt. Komma till, ladda in en ny chunk. Men jag tror att nya chunks kan laddas in neråt. Här är Nether-portalen. Victor, har du lite mat som jag skulle kunna ha? Mm. Ah, nej hästen! Va? Den är fast i väggen, den måste jag ut med. Kerade mig, jag hade inget annat. Den har en halv hov! Jesus! Va? Får se.
riktigt monster, Joel. Onda människa. Du är alla onda i varenda film. Du är den ondaste i Sagan om ringen. Du är Sauron. Vet du vad jag gör? Men vi går jättelångt med Joel, sen dödar honom precis innan han lägger sig i sin säng. Okej. Okay. Ja. Victor, du är ju monster. Du dödade mig flera gånger. Men det var ju på skoj. Jag visste också att du skulle komma tillbaka. Hästen kommer aldrig komma tillbaka. Du dödade mig jättemånga gånger. Men ja. Men döda, hur många gånger dödade hästen dig? Jag hade inget val. Hur många gånger dödade hästen dig? Nej, men Victor, jag kan ju inte döda dig, så jag måste ju speedrun. Straffa dig på något sätt. Speedrun. Den här vägen var fan fett nice. Så nu är vi här. Vi byggde den. Här har vi byggt. Allting har vi byggt här. Och ni säger att vi inte kör mellan streamsen. Det gör vi visst. Nu är vi här. Nu är vi här. Men är det inte en cliff där borta? Det är ingen sån cliff. Det är en gammal cliff. Det är en gammal cliff. Oj, ja. Vet du vad som hade varit nice här, Victor? Vad? En båt. Ja, jag kan bygga en båt ifall du vill. Jag har med mig en båt. Har du med dig en båt? Ja, då tar vi inte båten. Nej, men... man ska aldrig göra som ondaste. Alltså, ni har ju inte läst på hur det här nya uppdateringen fungerar. Nej, okej. Okay. Det de har gjort är att de har sänkt hela världen. Förut var ju, man kunde sen gå ner typ några 60 block ner. Jaha. Nu har man gjort det så det blir ännu lägre. Så vi kan ju typ bara gräva rakt ner här egentligen. Men då kunde vi ju gjort det hemma ju. Ska vi göra det hemma då? Det kanske är bättre. Vi går tillbaka, vi speedrunner. Nu är jag hemma. I'm home. Have you missed me, little sheep? Jag ser mig med pappan. Åh, vilka minnen. Jag har förut när Ara var ond donerade saker till någon ond herre. Vad hände med det? Det var bara något dumt. Dumt. Viktor, vet du vart vår djupaste grotta ligger? Jajamän. Kom ner under minhuset. Ja. Där finns en liten knasig sak. Okej, nu är vi alla här. Ja. Nu ska vi äntligen utforska de nya Kiffs and Clavesen. Är ni redo? Jag är redo. See you. Nu är vi på nivå 12. Okej. Förut var ju nivå 0 minimum. Not anymore. Nu ska vi hacka Minecraft här. Joel, kom ihåg, gräv inte precis under dig, för det kan komma ett stort bara hål. Vi gör en trappa. Vilken nivå är vi på nu? Nu är jag på nivå 5. Vi tar det lugnt nu snart. Nivå 3. Okej, här nu snart nivå kommer 2. Cliffs and Caves. Nivå 1. Nu händer det! Okej, nu är jag på nivå 0. Tidigare i Minecraft har man aldrig, under hela Minecrafts livstid, har man aldrig kunnat gräva längre ner än så här. Mm. Förstår ni vad som händer framför oss? Inte ens Stamset har grävt. Inte ens Stamset, inte ens Dream. Nej, inte och ens framför Dream. Framförallt inte Mr. Beast. Nej. Vi är de första i världsstoren. Det vi ska göra nu, det är historiskt. Är ni redo? Är ni redo att se vad som finns under nivå 0? Jag är redo! Jag är redo! Okej. Oh my god, det är helt annorlunda. Det är helt annorlunda. Det är helt sjukt. Minus ett! Ja! Minus ett! Är det här Cliffs and Caves? Det är minus ett! Vi är på Cliffs and Caves! Got him! Hur djupt kan gå då? Jag och vad kommer hända nu? Vad händer nu, Emil? Ska vi fortsätta gräva vår trappa neråt då? Ja, så vi har kör vidare ner bara. Oh my god, det är helt annorlunda. Det är helt sjukt det här. Vem hade kunnat tro att det skulle vara så här? Emil! Va? Emil! Vad? Det finns... Oh my god! Det finns frukt! Vad är det här? What? Emil! Emil! Oh my god! Oh my god! Är de här nya växterna, är de nya? Jag tror det. Det här är en del av nya uppdateringen. Det här då? Det här trädet som hänger här? Jäklar, kolla! Emil, det är en Garden of Eden! Wow! Jag kommer lägga min säng här nu för att, ja. Det här var bas då? Yes. Okej. Okay. Oh my god. What is this? Det finns en frukt här som jag vill äta. Det här är sjukt. Har du en till facklis? Ja. Här dock, här är en nedgång. Oh my god! Vad? En helt ny... Vart är du, Victor? Vart gick du? Jag sprang bara iväg. Jag vilse. Jag ser det. Jag hoppas just där. Oh my god, här. Åh, jäklar. Och det är skelett här nere. Jag bara sprang rakt ut i det. Åh, jäklar, kolla. Jag ska rädda Joel. Okej. Jäklar, vilken stor. Jag håller på att bli dödad. Nej. Nice. Jädrar! Titta här. Man kan hitta där. Enderman också. Han var lite längre in. Det är läskigt här. Jag kan fackla upp. Läskig musik. Ja, men det är ju vackert ju. Det är ju något helt nytt ju. Det här är... Det här har ju ingen någonsin sett förut. Nej, det är sant. Jädra. Kolla, jäklar. Kolla högst upp. Det är Glowberry som lyser ju. Det här är asnice. Det är ju nice för att nu känns grottan lite större så här. Det känns verkligen som att man är på ett äventyr typ. Mm. Jag skulle bygga Muminhuset här. Kolla på det här. Herregud, vad mycket Glowberries. Det är jättemycket creepers här också. Wow, Emil, kolla upp i taket. Vänta. Det är usch. Till min bild, Emil. Min bild. Har ni någonsin sett något så vackert? Något så magiskt. Välkomna ska ni vara till Caves and Cliffs. Joel, är du?
Joel, är du sponsrad? Jobbar du för Minecraft eller? Va? Det var lite för så här. Det var lite för så här, wow. Tänk att det här har varit här hela tiden. Det har varit här hela tiden, sannoliken. De planerade det här ända från första början. Oh, ja. Det här var det första som han programmerade faktiskt. Mm. Man måste ju lägga grunden först. Ja, liksom. Exakt. Och då gjorde man det här. Åh, jäklar, kolla på det här. Det här är inte nytt, men det är ändå ganska coolt. Nej. Vart är det? Åh, jäklar, det är skitmånga slätt här ju. Nej. Nej! Hur plockar man upp lava? Med en bucket och så slår, klickar du på lavan. Okay. Det här är coolt, de här är coola. Ja, men kolla på det här. De här blocken här, akta lavan. Är du säker på det, Emil? En bucket och så ska du kunna liksom bara som när du plockar upp. Vad är det här? Oj, vad är det här för ja, men kolla, det här är inte nytt. Vad vill du säga? Om man går in här. Jo, brann upp precis. Nej. Det här vill jag ha ju. Det här är jag snacks ju. Emil, om det inte går att slå på lavan med en lava med en bucket, vad gör man för fel då? Det måste vara en sourceblock i så fall. Du kan slå där det rinner lava. Det måste vara så en lavakälla. Ah, för jag gick för nära lavan och brann upp. Det är jäkla vad mycket skelett det var. Mhm. De var riktigt störiga. Har du en sköld? Jag har ingen sköld. Jag skulle rekommendera starkt att skaffa sköld. Det är jätteskönt. Kommer ni ihåg vart jag dog någonstans? Det är så mycket monster alltså. Ja. Vart är Joel? Han slåss mot en. Du har den efter dig, Joel. Ja, jag vet. Jag kommer. Jag dödar den. Ah, jag vill bara gå ner djupare. Så, okej, vi fortsätter ännu djupare. Jag ska bara ta lite lava från ett source block då tydligen. Men vad kan ska man du inte göra ta med från lavan? Vattens, använda det som ljus. Okej. För då har vi unlimited. Nej, du kan ju bara lägga ner det en gång. Aha. Jag trodde att man hade. Nej, nu dör jag igen. Det ser fett coolt. Nej. Jo, är. Ja, den kommer mot dig. Ah. Vad går det? Jag är glad att jag diamonda upp. Ja. Dog du igen nu? Nej. Det kanske jag har hittat hela grottan nu. Det är ändå varit ganska coolt, ja, tycker jag. Det känns skönt att, det kan, att man får andas lite. Att det inte är så himla, det är för tryggt liksom. För ofta tycker jag andra grottor kävs. Det är så himla så labyrintiska. Här känns det ändå som ett område. Vi hade kunnat bygga ett hus här liksom. Exakt. Här hade man ju kunnat leva sitt liv. Lycklig. Ja, Joel. Ja, jag vet. Jag är jagad konstant. Nu vill jag hitta en cliffs. Okej, men ska vi ta... Men är inte det här där det, Victor? Är inte det här cliffsen också? Det här är cave. Det här är... Så de har byggt uppåt också. Det finns extremt höga ställen också. Ska vi bege oss tillbaka då? Ja. Okej. Som sagt så är det ju någonting helt sjukt som har hänt med mitt hår. Och det är en del som har påpekat det. Och i slutet av den här streamen så kommer jag att visa det. Ni kommer men kvar. Inte bli besvikna. Absolut inte. Jag blev allt annat än besviken. Vad tror du liksom majoriteten kommer känna, Joel? Ja, jag undrar om de kan gissa rätt här alltså. Det är ändå någonting unikt att jag du skulle gå så långt liksom. Ja, precis. Är du efter mig eller? Jag blev dödad. Nej, jag blev dödad. Vänta, jag ser er. Här, hej hej. Joel. Där. Hej hej. Nice. Hit upp. Nice. Joel. Ja. Kom se. Jag skyndar mig så fort jag kan. Jag är på väg åt rätt håll här. Jag vet. Ska man gå över lava? Nej, det tror jag inte. Nej! Åh, nej! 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 Ja. Vart är det nu? Ha sönder din säng, Joel. Och dö. Ha sönder din säng och dö bara. Ska vi bege oss? Ja! Är ni med mig? Jajamän. Ja! Nu kör vi! Nu ska vi åka in nedre igen. Så vi ska kunna färdas långt. Så vi ska hitta nya biomes. Eller ja, vi ska hitta nya chans. Snart är det jul, hörni. Jaha. Jag tänker man kanske skulle göra lite julefint i Minecraft. Jag har ju gjort mig julefin i håret. Det vet ni ju om. Ja. Oj, där kanske jag till och med sa lite för mycket. Nu beger vi oss ut mer på längre. Ja. Hur vet vi när vi har kommit till cliffs? Ja, jag antar att man borde se det på något sätt. Ska vi ge oss ut på havet eller? Ja. Okej. Skepp ahoy. Okej, rakt fram här då. Ut till havs bara. Vi har aldrig varit så här långt från vårt hem. Nej. Ut mot horisonten. Oh, vad är det här? Aha. Är det cliffs? Det är träd. Ja, det är djungel. Ska vi hoppa upp här eller? Ja. Vart är de då, Emil? Jag? Det här är väl inte mitt ansvar? Vi kommer säkert komma hem snart igen. Nej, vi är jättelångt hemifrån. Där är det någon berg, är det? Där framme är det... Åh, jäklar, kolla här, kolla! Är det här... Kan det vara? Kan det vara? Det ser ju onekligen högt ut. Kan det vara? Det här... Eller? Det är ju i molnen. Vänta, till vänster då. Är det ännu? Det är ju ja, ännu är högre. Ja, exakt, till vänster. Där är det verkligen uppe bland molnen. Vi har hittat det! My god! Jag har aldrig sett någonting så högt. Åh, jäklar! Vi måste upp till toppen! Precis, ut över världen. Ingen trodde på oss. Alltså, jag ska sätta min juleblomma där uppe. Jag ser död jord högst upp på berget. Det är inte så högt att det är grotta i sig. Alla tittar på här då. Alla håller andan. Mr. Beast Squid Game är inte mest sedda klippet. Det är det här. Nej. Ja. Och vi är ju just nu pionjärer.
Jag har aldrig varit så högt förut! Alltså det är så här, ja det var alltså, nice. Det var ju högt liksom, men det var så här. Det var ju med inget, det är inget snö. Men Emil och Viktor, kolla på det här. Kolla på mig. Julblomman är placerad. Julblomman. Vi hittade caves! Vi hittade cliffs! Nog om det. Nu är det dags för stunden ni har väntat på. Det är dags för er att få se Joels hair reveal! Kör Joel! Ni får ge mig bara lyckönskningar nu. Vad tycker ni? Vad skrattar ni åt? Alltså jag tycker att det blev rätt snyggt ändå. Det är ju verkligen, det är unikt liksom. Ja, om ni inte gillar det så kan jag väl låta det växa ut igen. Nej, Joel, det är jättebra. Yeah!